Varmt välkomna hit till SNS och det här seminariet om EUs nya dataskyddsförordning. Mitt namn är Karl Lans och jag är projektledare på SNS. Vi har en fantastisk deltagarlista här idag med personer både från privat och offentlig sektor som båda påverkas av effekten av den nya lagen. Så jag tror att vi kan få en väldigt god diskussion här. Det här är femte mötet i vår mötesplats Digitech Forum som riktar sig till dig som vill ha fördjupad kunskap om den digitala ekonomin. Jag ska säga också att Digitech Forum finansieras med stöd av Vinnova. Temat för dagens seminarium är som sagt EUs nya dataskyddsförordning som kommer att få stor betydelse för svenska företag och organisationer när den träder i kraft 2018. Och för att skapa en bild av den stora förändring som väntas så har vi idag bjudit in Elisabeth Wallin, jurist och internationell samordnare på Datainspektionen. Caroline Olstedt Karlström, dataskyddschef på Klarna och ordförande i organisationen Forum för dataskydd. Och sist men knappast minst René Summer, avdelningschef på Government and Industry Relations på telekombolaget Ericsson. Varmt välkommen hit och tack för att ni tagit er tid. Nu är det dags att köra igång och lämna över till dagens moderator Beata Wickbom, digital strateg. Välkommen upp på scen. Tack Carl. Där, nu hör ni bra. Välkommen till er som följer webbsändningen också eller som tittar senare. Ja, det här är ett av de i raden av diskussioner och debatter som vi har inom Digitech Forum. Och det här kan vi ju säga, det här är väldigt grundläggande och ett otroligt viktigt seminarium. 2012 så la Europeiska kommissionen fram en ny dataskyddsreform för att, som det hette, anpassa sig till den nya digitala tidsåldern. Och den tidigare var från 95, och ni som minns hur det var 95, det var ju ett modem, och jag minns att jag kunde alla svenska hemsidor sommar 95. Det fanns ju inte så många att hålla koll på. Och det var liksom före bredband, före Google, före mobila banktjänster, uppkopplade bilar. Så att man kan säga att det är på tiden att vi får en ny lagstiftning. Och den här nya lagstiftningen, den har ju sen då, eller förslaget har ju nu efter flera års diskussion mynnat ut i ett förslag till dataskyddsförordning och klubbades igenom i höstas. Och det som vi ska prata om idag handlar ju väldigt mycket om att när de första förslagen kom så hade vi ju en helt annan, kan man säga, digital tidsålder. Och utmaningen idag handlar ju om att de flesta stora företag redan, och även de mindre företagen, alla typer av organisationer, jobbar ju på olika sätt, använder sig på olika sätt av persondata i affärskritiska processer. Men ni samlar data i allt från CRM-system till webbplatshistorik. Och det är ju liksom data som vi ser som bränslet i den digitala ekonomin. Men hur skulle den smarta staden eller den uppkopplade skolan eller ett intranät eller en e-hälsotjänst fungera optimalt om vi inte kunde använda data? Så att det vi ska prata om idag, det är viktigt för alla typer av organisationer. Så vi ska prata om vad den nya lagstiftningen innebär, hur det påverkar digital innovation och vad företag och organisationer måste förbereda sig på. Men eftersom det finns en ganska speciell bakgrund till den här lagstiftningen, det har förberedelsearbetet pågått så lång tid att vi har liksom sett en ny tid födas, en ny digital tid födas, så har jag bett René från Ericsson att göra en bakgrund för att vi ska förstå var vi befinner oss idag, våren 2016. Välkommen upp, René. Tack. Tack så mycket för att jag fick komma. Och jag ska börja med att göra ett kort ingress på tre bilder just för att sätta lite historiskt perspektiv på det hela. Och sen kommer jag komma tillbaka med de andra och prata om vissa specifika kommentarer kring dataskydd och förordningen och också vad det innebär för företag.
Först och främst så skulle jag vilja säga att det vi pratar om, det är egentligen det här som är här längst ner, alltså dataskyddsförordningen. Läs inte detaljerna, ni får ju slidesen. Det är inte min mening att det ska, vad man ska göra det här. Utan det är viktigt att komma ihåg att vi pratar om den sista punkten i utvecklingen, det som kommer då vara i lagakraft 2018. Men dataskyddsförordningen bygger ju på ett antal byggstenar som fanns på plats innan, och den världen som fanns då och byggde de förutsättningarna för en lagstiftning har ju så att säga följt med. Så en av de viktiga kommentarerna i ingressen som jag vill lämna här idag, det är att vi har haft en ganska linjär utveckling med ganska fasta antaganden om hur databehandling och dataskydd ser ut. Och det har hängt med en inkrementell uppdatering fram till dataskyddsförordningen. Så tänk på detta. Det finns en lång historia innan vi har hamnat i dataskyddsförordningen, och det är viktigt att förstå den. Det går inte bara att förstå regelverket genom att titta på lagstiftningen. Så kom ihåg det. Det andra är ju att förutsättningarna för dataskyddsbehandling och också för dataskydd och för personuppgifter är ju väsentligt annorlunda idag än för 20, 30, 40 år sedan. Och det viktigaste jag vill säga här, det är egentligen det som också finns i den europeiska dataskyddshandboken, att debatten kring dataskydd och integritet har ju tyvärr handlat väldigt mycket om alltingen för eller emot, vilket vi absolut inte håller med om, utan att rätten till personskydd är en fundamental rätt, men inte en absolut, och den ska balanseras i ett sammanhang, och det tror jag är väldigt viktigt att komma ihåg. Sist men inte minst, för att också ge en liten känsla av vad databehandlingen egentligen handlar om idag kontra hur det var förut, så vill jag lämna er med en liten historisk bild innan vi tittar i nuläget, så vi kan få se filmen. Tack. Du, jag ska säga dig en sak. Att om jag hade haft råkat taxi en endaste gång, eller haft tid att bli full så jag spyr, hade jag varit jävligt lycklig, du. Du vet ju inte ens vad jag arbetar med. Ja, då. Jaha, ja, men vad gör jag då? Men var inte så aggressiv. Vad arbetar jag med? Men lugna ner dig. Du jobbar med data. Vad då data? Ja, du jobbar med data. Jobbar med data. Ja, men det där var ju jävligt moget. Och härmas. Ja, men jag är ju tydligen inte. Så kom ihåg detta. Det är lite annorlunda idag än vad det var förr i tiden. Och data är ju mycket mer än att bara jobba med data. Jag ska komma tillbaka med det alldeles strax. Det där var ett klipp från filmen Masjävlar, eller hur? När var den från filmen? 2004. Okej. Mm. Tack René, vi kommer tillbaka till dig. När förordningen trädde i kraft så kommer ju den att ersätta EUs nuvarande dataskyddsdirektiv och också våra nationella regler som PUL, personuppgiftslagstiftningen. Och det är en del av det som vi kommer prata om nu. Och jag skulle vilja välkomna dig, Elisabeth, upp för att ge oss en överblick av den nya lagstiftningen så vi har den klar för oss. Välkommen upp. Tack så mycket. Du kan få applåder. Det är så skönt så här på morgonen. Tackar, tackar. Du var ju... Hörs jag? Ja, för dig är våren 2016 ganska sent in i den här processen. Hur länge har du jobbat med de här frågorna? Jag och Datainspektionen blev involverade första gången redan 2012 när kommissionen la fram sitt förslag som vi fick titta på redan då som remissinstans. Och sen dess har vi följt då förhandlingarna som ju Justitiedepartementet har skött för Sveriges del, men vi har ändå bevakat dem och hållit oss ajour med vad som händer. Mm. Och vad står högst upp på din agenda just nu? Just nu så jobbar vi ju på Datainspektionen med att försöka ta fram, tolka de regler som finns så att vi kan gå ut och informera allmänt om de här reglerna och hur man bör förbereda sig. Det ser vi som det viktigaste just nu. Mm. Ska vi fråga idag lite kring, ska vi ha en handuppräckning kring hur man jobbar med sitt dataskydd och hur man jobbar idag? Det kan vi ha. Ja. Hur många av er vet att ni jobbar i en organisation som har väldigt god koll på PUL, till exempel, hand upp? Ja, men då är ju en elitgrupp här. För att fantastiskt. Jag vet att du brukar säga att vi är inte alls så duktiga på dataskydd som vi borde vara.
har jag sagt. Jag tror att vi är väldigt duktiga, väldigt medvetna om personuppgiftslagen idag. Däremot så kanske vi inte känner till så mycket om de här nya reglerna som kommer och vad det faktiskt rent konkret kommer att innebära för oss. Och jag tror kanske att det är lite lätt att se personuppgiftshantering som en lite begränsad del som det räcker kanske att några har koll på, utan att det behöver vara någonting som är känt och som berör hela organisationen. Mm. Så du ska berätta om det viktigaste innehållet i nya förordningen och sen också hur man som organisation kan förbereda sig och ge oss en checklista. Ja. Varsågod. Tack. Jag tänkte inte gå in så mycket på exakt vad förordningen säger. Vi vet att det är en EU-förordning som kommer att ersätta personuppgiftslagen och annan svensk registerlagstiftning. Och den kommer att träda i kraft under första kvartalet 2018. Så vad jag tänkte fokusera på, det är hur man kan förbereda sig då för de här nya reglerna som kommer utifrån de regler som jag har tyckt varit viktigast att plocka fram idag. Och det som jag kommer att säga här idag, det är baserat på en checklista som vi håller på att ta fram på Datainspektionen som kommer att publiceras. Så att den kommer att finnas som hjälp och vägledning för er alldeles inom kort. Den i sin tur är baserad på en checklista som den brittiska dataskyddsmyndigheten har tagit fram. Och så det visar också att inom hela EU, det är ju tanken med förordningen att man ska harmonisera reglerna. Reglerna ska se exakt likadana ut i alla medlemsländer. Och det visar också att dataskyddsmyndigheterna har börjat samarbeta mer och har lite mer harmoniserad praxis. Det första som vi tycker att man bör göra är naturligtvis, det här har ni säkert redan börjat med, att ta reda på vad de här nya reglerna innebär. Vad säger de? Vad är skillnaderna jämfört med de regler som finns idag i dataskyddsdirektivet och i personuppgiftslagen? Och de regler som gäller idag, de har ni säkert god koll på och där uppfyller ni, utgår jag från, de reglerna som finns. Vad som är viktigt är då att identifiera vad är nytt i förordningen. Vad är det som vi redan uppfyller idag, men vad är det som vi kommer att behöva jobba extra mycket med i framtiden? Och som jag sa så är den här kunskapen om förordningen någonting som bör beröra hela organisationen. Vi hörde både Beata och René säga att personuppgiftsbehandling, det handlar inte om en enskild kanske webbsida eller ett enskilt löneregister, utan personuppgiftsbehandling idag är så mycket mer. Vi har positioneringssystem av anställda till exempel. Vi har kundprofiler, kanske profiler över anställda, kompetensdatabaser och kameraövervakning kanske på arbetsplatser. Det finns en mängd olika typer av personuppgiftsbehandling som man kanske inte alltid tänker på att det här är en personuppgiftshantering. Men det är viktigt att komma ihåg och därför så är det något som berör hela organisationen. Och som jag kommer att komma in på sen också, i förordningen så inför man en ny företeelse som är så kallade administrativa sanktionsavgifter. Bryter man mot förordningens regler så kan man åka på ganska höga bötesbelopp. Och det är också något som gör att det här är bra om det inte bara är en person som sitter och jobbar med det här. Elisabeth, det är inte ganska höga. Det är väldigt höga. Allt är ju relativt, men det är ju alltså upp till 20 miljoner euro eller 4% av företagets globala omsättning. Så det är höga belopp, helt rätt. När man väl har satt sig in i vad reglerna säger så tycker vi att man bör sätta sig ner och gå igenom vad det är för slags personuppgiftshantering man håller på med idag. Man bör sätta sig ner och ta reda på vilka personuppgifter hanterar vi, för vilka ändamål, hur samlar vi in dem, till vem lämnar vi ut dem. Vad jag inte har skrivit här, men man bör också särskilt fundera på, anlitar vi ett så kallat personuppgiftsbiträde? Lejer vi någon annan för att sköta själva personuppgiftshanteringen? Då ställer förordningen särskilda krav. Och det är regler som riktar sig både till den som ansvarar för behandlingen, men även direkt till det här biträdet. Och det är någonting som är ganska nytt i förordningen. Och har man gjort den här dokumentationen, då har man kommit ett bra steg på vägen i att uppfylla förordningens regler om krav på förteckningsskyldighet. Att den som behandlar personuppgifter ska föra en förteckning över de behandlingar som man utför. Så det är ett bra
steg att börja med också. Naturligtvis en grundfråga är ju, har ni stöd i förordningen för den personuppgiftsbehandling som ni utför? Har ni ett rättsligt stöd för det ni gör? Det är ju naturligtvis väldigt viktigt. Det har ni ju redan idag. Men vad ni bör uppmärksamma är att i förordningen så finns det en hel del, eller några nya krav just som gäller de rättsliga grunderna. När man baserar personuppgiftshantering på samtycke till exempel, så finns det lite nya krav på hur ett samtycke ska hämtas in. Det är viktigt att man ger en klar och tydlig information till den registrerade om att nu vill jag ha ditt samtycke till den här personuppgiftsbehandlingen. Det ska vara tydligt för den registrerade att han eller hon går med på det här. Det ska inte finnas inklämt i ett avtalsvillkor som är på tre sidor i miniliten text, utan det ska vara tydligt urskiljbart. Och det finns också en skrivning om att man ska beakta om man ställer som villkor för att man ska utföra en tjänst eller leverera en vara att den enskilde samtycker till personuppgiftsbehandling. Om den personuppgiftsbehandlingen inte är nödvändig för utförandet av den här tjänsten eller varan, då är det inte säkert att det är ett frivilligt lämnat samtycke. Så att här finns det lite nya krav som man bör fundera på om man nu baserar personuppgiftshanteringen på samtycke. Det kan vara så att man kanske måste fundera på en annan rättslig grund för den behandlingen. Myndigheter kommer inte i fortsättningen att kunna behandla uppgifter med stöd av en intresseavvägning. Det försvinner i förordningen och det är ju lite intressant. Något annat som också försvinner är den här missbruksregeln som vi har idag i 5a i personuppgiftslagen, som säger att behandling av uppgifter som sker i ostrukturerad form får ske så länge den inte är kränkande för den enskilde. Det är alltså en förenklad regel. Den regeln, den har ju lätt möjliggjort publicering av uppgifter på webbsidor, ofta i löpande text. Den regeln kommer inte att finnas i förordningen, så här får man hitta då en annan grund för den typen av behandling. Något som man har pratat med i arbetet med att ta fram förordningen, det är att ett av syftena med den är att få fram ett tydligare krav på accountability för de som behandlar personuppgifter, alltså ett ansvar hos de som behandlar personuppgifter. Och det visar sig bland annat i en skrivning om att de som behandlar personuppgifter ska kunna bevisa att de följer reglerna. Och det innebär till exempel i fråga om rättsligt stöd så ska man kunna dokumentera, eller man ska dokumentera vilket rättsligt stöd man har för att då kunna visa att ja, det här har vi bedömt att vi har grund för att göra. Något som kan hjälpa till i det här också, det är att ta fram policies och riktlinjer inom organisationen för hur man behandlar personuppgifter. För då har man dels dokumenterat behandlingen och också gjort en bedömning av att det här är förenligt med lagen. Och sen så kan man också fundera på om det finns förutsättningar att inom en viss bransch anta en branschöverenskommelse som kan underlätta att bevisa att vi följer de här reglerna som branschen har tagit fram och bedömt är okej. Det är också bra att göra en konsekvensbedömning. Vad den här behandlingen som jag utför, vad får den för konsekvenser för de enskilda? Innebär den särskilt stora risker för de enskilda? Exempel på sådana risker, det är om man behandlar en stor mängd känsliga uppgifter, alltså uppgifter om hälsa, politisk uppfattning, religiös tro, etniskt ursprung. Eller medlemskap i fackförening är också att anses som en känslig uppgift. Behandlar man uppgifter i syfte att profilera kunder till exempel, eller har man sysslar man med kameraövervakning på allmän plats? I de här fallen så finns det ett krav på, enligt förordningen, att göra en sån här konsekvensbedömning. Så där måste man göra en sån bedömning. Sen är det ju inget som hindrar. Det kan ju vara ganska bra att man gör en sån bedömning generellt sett, för det kan ju vara svårt att redan från början, innan man har gjort den här bedömningen, veta om behandlingen innebär särskilda risker. Men så det är något som man bör fundera över. Och gör man en sån konsekvensbedömning och den visar att ja, det här är en ganska riskfylld behandling, då ska man komma ihåg att med förordningen så finns det en skyldighet att samråda med Datainspektionen i de fallen. Man ska ju naturligtvis fundera på vilka skyddsåtgärder man kan vidta då för att skydda personuppgifterna mot obehörig åtkomst, mot oavsiktlig förlust.
och så vidare. Och då säger förordningen att man ska fundera på om man kan bygga in de här skyddsåtgärderna på något sätt i systemet. Man pratar om att man ska ha data protection by default, att grundinställningen ska vara att så få personuppgifter som nödvändigt samlas in. Att man har så, man ska inte behöva utföra en massa extra inställningar för att tillgodose dataskyddet, utan det ska vara grundinställningarna. Så dataminimering trycker man på, så få uppgifter som behövs. Pseudonymisering pratar man också uttryckligen om. Om inte uppgifter behöver vara direkt identifierbara, så ska de inte vara det. Då kan det räcka med att man har en nyckel någon annanstans, så att det fortfarande är att anses som en personuppgift. Men de behöver inte alltid vara direkt identifierbara för alla som ska titta på dem. Och den här skyldigheten att se till att de här skyddsåtgärderna finns inbyggda så långt som möjligt, den gäller ju naturligtvis då i början av när man konstruerar och sätter igång ett system. Men den här skyldigheten gäller även löpande vid alla förändringar av systemen, och någonting som man hela tiden ska se till att så långt det är möjligt så ska man bygga in de här åtgärderna, så att inte den enskilde själv ska behöva sitta och välja och ta ställning och så. Redan idag så ger den svenska personuppgiftslagen en möjlighet för de som behandlar personuppgifter att utse ett dataskyddsombud, eller personuppgiftsombud säger vi i Sverige idag. En person inom organisationen som har till särskild uppgift att kontrollera, se till att organisationen följer de reglerna som finns. Det är inte den här personen som har ansvaret för att reglerna följs, men de har ansvaret för att se till och medvetandegöra organisationen om det här. I förordningen så blir det här ett krav för vissa typer av behandling. När myndigheter behandlar personuppgifter, om man behandlar känsliga uppgifter som jag nämnde, om man behandlar brottsuppgifter eller behandlar uppgifter på ett sätt som innebär att man systematiskt övervakar enskilda. I de fallen så måste man ha ett dataskyddsombud. Men man kan naturligtvis ha det ändå, för att det kan vara en väldigt värdefull resurs inom organisationen för att kunna ge råd och utbilda och så. Och jag tror att Caroline kommer att berätta mer om det här sen. Mm. Elisabeth, Caroline Osterkarlström från Klarna som vi ska träffa snart är ju dataskyddschef. Det är en speciell roll och en speciell titel. Vad behöver det här skyddsombudet ha för typ av kompetens, anser du? Måste man ha någon speciell utbildning enligt den nya förordningen? Den förordningen ger inga detaljerade krav. De säger bara att man ska ha expertkunskap. Så att det bör vara en person som kan ta till sig den här lagstiftningen och även ta till sig det som sker och ha kännedom om det som sker i organisationen. Så jag vill inte ge några särskilda krav sådär, utan man ska ha den sakkunskap som krävs för att kunna utföra det här uppdraget. Däremot säger ju förordningen då att uttryckligen att det här ombudet ska ges tillräckliga resurser, både i fråga om kompetensutveckling och tid och annat, för att verkligen kunna utföra sin uppgift. Och det sägs också uttryckligen, vilket då är nytt, att det här ombudet ska rapportera direkt till högsta ledningen i organisationen. Och det är ju en ganska viktig tryck på att det här är en viktig och central funktion. Det kommer gälla både små och stora organisationer. Ja. Mm. Frågan är, det som avgör det hela är hur pass känslig behandlingen är. Ja, sen så kan man också fundera på den information som man ger till enskilda. Man behandlar personuppgifter, så är man ju skyldig att informera den enskilda om den behandling som sker. Är den tillräcklig? Dataskyddsdirektivet och personuppgiftslagen har ställt ganska allmänna krav. Det som har varit uttryckliga krav är att man ska informera om vem man är som behandlar personuppgifter, för vilket ändamål det sker, och sen andra omständigheter som är av vikt eller av betydelse. Förordningen spaltar upp det här mer detaljerat, och det finns uppgifter om att man ska informera om den rättsliga grunden för behandlingen. Man ska informera om eventuell överföring till tredje land, det vill säga utanför EU. Hur länge man lagrar uppgifter. Och man ska informera om vilka rättigheter man har som enskild.
Till exempel att ge en klagomål till Datainspektionen. Det är en uttrycklig informationspunkt enligt förordningen. Och förordningen trycker också på att den här informationen ska vara tydlig och klar. Den ska vara lätt att förstå och lätt att ta till sig. Och det finns en särskild skrivning att om man riktar sig till yngre människor, det vill säga barn, så ska informationen vara anpassad till det och vara extra tydlig. Så det är någonting man kan behöva titta över. Hur ser vår information ut idag och vad behöver vi göra för att göra den tydligare så att den följer förordningens krav? Jag måste skynda på lite grann. Ja, rättigheter för de enskilda, de är i stort sett samma rättigheter som idag. Något som är nytt som jag kan peka på, det är den här rätten till dataportabilitet. Det vill säga, när man behandlar uppgifter med stöd av samtycke eller för att uppfylla ett avtal, så har den enskilde rätt att begära ut de här uppgifterna i ett allmänt använt format för att kunna föra över dem tekniskt då till en annan tjänsteleverantör eller en annan. Tanken är att den enskilde råder över sina uppgifter och ska kunna flytta dem hur som helst. Det är inte er organisation som äger dem. Så det är en ny rättighet som man måste se till att man kan. Som är väldigt utmanande. Ja, och här, det finns fortfarande väldigt mycket tolkningsutrymme kring den här rättigheten. Men det är någonting som dataskyddsmyndigheterna håller på att försöka ge lite mer vägledning kring. Datasäkerhetsincidenter kommer det finnas en skyldighet att anmäla till Datainspektionen inom 72 timmar från det att man upptäcker att den här incidenten har inträffat. En incident är ju naturligtvis då någonting som innebär att man sprider uppgifter utan att det var tänkt, att man tappar bort uppgifter och så vidare. Och där bör man ju då jobba med att se till att man har sådana rutiner, för det första så att man kan upptäcka att det händer någonting sånt här. Och sen då att rapportera och utreda dem. Och det kan också behövas att man informerar de registrerade om det är särskilt riskfyllt. Om ni har en organisation som är verksam i flera EU-länder så kan ni behöva fundera var i den här organisationen och i vilket land ligger det företag som har beslutanderätten över behandlingen. Det kanske är huvudkontoret som ligger i Storbritannien eller kanske ett annat bolag i Frankrike som har särskilt ansvar för just personuppgiftshantering och de besluten. Och då är det så att med förordningen så ska det räcka att det bolaget har kontakt med dataskyddsmyndigheten i det landet. Det är den här one-stop-shop-principen som man inför. Och därför kan ni behöva fundera på, har vi då rutiner för att hålla kontakt med det bolaget så att det de får, de order de får från den dataskyddsmyndigheten, kommer det ut i organisationen så att vi kan uppfylla dem också. Ja, de här sanktionsavgifterna nämnde jag. Det bör man ju förstås också fundera på då, om nu ska inte det här hända, men om olyckan är framme och man upptäcker att man inte har följt reglerna så kan man drabbas av ganska höga sanktionsavgifter. Kan vi klara det? Och det finns ju dessutom då ett skadeståndsansvar. Den enskilde kan begära skadestånd om den har lidit skada till följd av en personuppgiftsbehandling. Och här bör man då komma ihåg att är man flera personuppgiftsansvariga eller en ansvarig ett biträde så kan den enskilde ha rätt att få hela ersättningen från vem som helst av dem så länge man är ansvarig för någon del av skadan. Så att man kan inte helt... Tanken är att en enskilde ska aldrig gå lottlös ur det här. Sen får man då sen inom organisationen kräva varandra. Så att det är viktigt att komma ihåg också. Ja, där var jag klar. Så om man drar ut konsekvenserna, vad ser du som mest utmanande på kort sikt för svenska organisationer och företag? På kort sikt så är naturligtvis att sätta sig in i förordningens regler, för att de är detaljerade och de gäller direkt i medlemsländerna, men det finns fortfarande en hel del tolkningsutrymme och där kommer vi som dataskyddsmyndighet både i Sverige och inom de övriga EU-länderna att försöka ta fram mer vägledning. Så att sätta sig in i dels den behandling som man utför idag, dokumentera den så att man har koll på vad som händer idag. Sätta sig in i de nya reglerna och bevaka den information som vi kommer att komma ut med. Mm. Direkta frågor. Vi kan ta frågor. Ska vi ta publikmick då? Här börjar vi. Ni får gärna säga vem ni är. Vi ska också ha en diskussion sen. Lena Johansson heter jag på Internationella Handelskammaren här i Sverige.
Du har sagt flera gånger nu att det finns ett tolkningsutrymme trots att det är en förordning. Jag har också hört att det är ovanligt mycket tolkningsutrymme, nationellt utrymme, för att vara en förordning. Mm. Kan du säga dels något mer, det kanske inte kanske för långt just nu, men under diskussionen, alltså vad är det för typ av frågor som vi kan tolka i och hur tänker ni bereda det? Liksom kommer det att vara utrymme för intressenter att ja. Dels påverka hanteringen i Sverige? Då. Ja, dels finns det tolkningsutrymme i själva de materiella reglerna, som den här rätten till dataportabilitet till exempel. Den är ganska allmänt beskriven, men vad innebär den mer konkret? Det behöver tolkas och tas reda på mer. Men sen finns det då vissa regler som hänvisar till, trots att det är en förordning och den ska vara direkt tillämplig, så som du säger, för att vara en förordning så innehåller den ovanligt mycket att man lämnar över till medlemsstaternas lagstiftning. Det är så som Lena säger. Ja. Ja. Jag har begränsad erfarenhet av andra EU-förordningar, men jag har förstått att det är så. Och det gäller till exempel när man behandlar uppgifter inom hälsa och sjukvård. Så där hänvisar man till att det rättsliga stödet måste finnas antingen i EU-rätten eller i den nationella rätten. Så att även om förordningen sätter ramarna för hur behandling ska ske, så kommer det att krävas nationella regler på den typen av områden också. Och där kan jag då säga att nu har man tillsatt en utredning som ska titta på förordningen generellt, vad som behöver lagstiftas om i Sverige för att liksom uppfylla den generellt. Men sen vi har ju en mängd olika specialförfattningar för olika områden, och de kommer man ju också behöva utreda för att se i vilken mån de kan finnas kvar eller behöver ändras. Så att tanken är ju att det kommer att finnas många fler specialutredningar också för att se vad som behövs. Tänker du, om du vill kommentera det, för du jobbar ju väldigt aktivt med att tolka och förtydliga de centrala artiklarna i förordningen. Vill du göra en kommentar? Den är på. Jag tycker det är väldigt viktigt det som sa, att den här implementationsfasen, som man inte får kalla för att implementation betyder ju direktiv, men vi har en förordning. Det finns enormt mycket utrymme kvar att diskutera de här tolkningen, för att till exempel den portabilitetsfrågan, gäller det företag som anställdas data, gäller det som man kallar för businesskontakt, det ska jag ut mitt CRM-system, behöva flytta ut personuppgifter. Så, och gäller portabilitet, ska alla sektorer, det var ju tänkt för vissa typer av sociala nätverk, ska det omfatta försäkring, banker, vad vet jag, andra sektorer. Så det är väldigt viktigt, tror jag, att lyfta fram att det är mycket kvar att diskutera. Var det någon annan fråga direkt? Ja, Anders har en fråga, vänta bara, får vi en mick? Medieundantaget, hur är det formulerat? Nu har jag inte det exakt i huvudet. Vi har inte sett att det egentligen innebär någon förändring jämfört med idag, utan det är samma undantag till förmån för tryckfrihet och yttrandefrihet som idag. Johan Harvard, Näringsdepartementet. Kort fråga, den här vägledningen som ni tänker er tillhandahålla, tror ni att den är tillräcklig? Hur mycket kommer ni jobba med de frågorna, kunskapsspridning och kunskapstillhandahållande? Vi kommer att jobba väldigt mycket med det. Vi har det som ett fokus nu under de här två kommande åren. Vi har tillsatt ett särskilt projekt inom organisationen som jobbar med det. Den här vägledningen som jag har, de här checklistan som jag har pratat om idag, det är ju en detalj kan man säga som kommer att komma ut snart. Men vi jobbar dels genom att vi håller utbildningar för personuppgiftsombud, där vi successivt kommer att ta med mer och mer om förordningen. Vi är ute och föreläser. Vi kommer att, sannolikt så kommer vi ordna särskilda föreläsningar om dataskyddsförordningen så småningom, i takt med att vi vet mer. Har du några särskilda önskemål, Johan? Vi kan ta det senare. Mm. En sista fråga till Elisabeth, sen går vi vidare. Thomas Andersson, Folksam här. En kort fråga. Du fick att framstå när du pratade om sanktionsavgifterna som att den enskilde inte skulle gå lottlös. De här 20 miljonerna euro har jag fått uppfattning om att de tillfaller inte den enskilde. Nej, enskilde, då menar du individen vars data hanteras. Mm. När jag pratar om den enskilde och individen ska inte gå lottlös, så pratar jag om skadeståndsansvaret. Så att den enskilde har rätt till ett skadestånd om han har lidit skada. De här sanktionsavgifterna, de går varken till den enskilde eller till Datainspektionen, vilket har funnits tankar om eller förslag om. Utan den går till statskassan, antar jag. Tack Elisabeth.
Tack. Välkommen upp, Caroline. Caroline Oster-Karlström, dataskyddschef på Klarna. Elisabeth var ju inne på att ansvaret för dataskyddet inte kan läggas på en enskild person i en organisation, utan det delas av en grupp. Men du har ju ändå den här befattningen. Får jag bara fråga, vad står i din arbetsbeskrivning? Ja. Det var ju så att när jag började på Klarna så var det ett stort fokus på att det här är en otroligt viktig fråga. Jag började 2012, vilket i sig var fantastiskt trevligt och ganska tidigt ute. Men den fick jag ju skriva själv. Så att här finns ett ganska brett spektrum av frågor. Jag har, kan man säga, tre olika delar och tre olika ansvarsområden. Men primärt så har jag ansvar både för strategi och compliance. Och det är någonting som jag tänkte ta upp och prata lite mer om här. Därför att det är så att det som Datainspektionen gör och vänder sig till, och idag utifrån det som är personuppgiftslagens krav, så är det ju så att personuppgiftsombudet har en kanske lite mer annan eller mer begränsad roll. Jag tror att det är väldigt viktigt nu för organisationer att ta de möjligheter som finns här också. Och att man knyter ihop det här lite grann. Organisationerna, alltså bolag, myndigheter och andra, har ett ansvar som är väldigt stort omfattande enligt GDPR och redan enligt PUL. Och ombudet har en roll att då informera den ansvarige. Men vi saknar någonting här emellan när det gäller strategier och ansvar för hur man går vidare i de stora. Vi har ju en fantastisk digital utveckling att förhålla oss till. Jag försöker antyda i början där att svenska företag är lite digitalt omogna när det gäller ansvaret. Och du jobbade ju förut internationellt med de här frågorna, för det fanns inga uppdragsgivare i Sverige. Men du ser nu att det finns en förändring. Kan du bara kort kommentera det? Mm. Jag tror att du ska stå här så att både kameran och alla ser dig bra. Som gör mitt bästa för att försöka gömma mig. När jag och Beata pratade så lovade jag att jag inte skulle ha några bilder med mig. Och nu har jag den här känslan av att ha blivit berövad min snuttefilt. Så vi får se hur det går. Du får hålla i mikrofon. Ja. Och nu hann jag glömma bort frågan på vägen. Jo, men att svenska företag har varit digitalt omogna och lite digitalt yrvakna, om vi får använda det uttrycket. Det. Och nu ser man ju, tycker jag, en tydlig skillnad. Alldeles glasklart en skillnad från mitten på december förra året. I samband med då att förslaget då, eller att man tog ett beslut i trialogen. Men det är så att lite tillbaka i tiden kan man säga att anledningen till Forum för dataskydd. Som du har startat och är ordförande för. Ja, vi drog igång 2012. Och det var just för att jag satt då på en av Stockholms större advokatbyråer och jag såg det här glappet. Alla internationella organisationer, och även stora svenska, var Ericsson till exempel, som är ett sånt tydligt exempel. Det är klart att man har jobbat med dataskydd i många år och den riskhanteringen. Men även många stora svenska kunder och klienter var inte där överhuvudtaget. Det fanns inte någon efterfrågan på marknaden överhuvudtaget. Och försökte man då från rådgivare att komma och säga att det här är en väldigt viktig fråga. Ni uppfyller inte PUL någonstans. Och så fick man ett svar. Ja, men vad är risken? Mm. Och så går vi vidare. Medan på den internationella arenan så var ju bolagen redan långt före. Mm. Och här har de ju nu då redan upparbetade, i bästa fall, strategier, processer, kunskap. DPO-er eller digital officers, eller vad vi nu i det här häradet, data officers, vad vi vill kalla det. Mm. Men glappet var väldigt stort för den svenska marknaden. Det är en konkurrensnackdel delvis svenska organisationer. Vi har i vart fall ett mycket större steg att ta nu. Mm. Men du ska få berätta om hur ni jobbar och hur du har format arbetet på Klarna, som ju inte bara är du, utan berätta också om hur ni jobbar i team och hur högsta ledningen ser på de här frågorna. Varsågod. Tack. Det är väl egentligen just tre punkter i det hela som jag tycker är viktiga, som jag skulle vilja då att ni får med er. Och där det första är just att man inte ska underskatta digitaliseringens drivkrafter. Det är så att det här lever väldigt mycket sitt eget liv. Vi har kommit väldigt långt. Vi har en fantastisk teknisk utveckling. Men för att just ta på mig Klarna-hatten då ett ögonblick, så är det ju så att jag ser väldigt, väldigt tydligt hur
Tekniken driver, ligger i framkant. Vi har internt hos oss en enorm mängd otroligt skickliga utvecklare som har fantastiska idéer. Men det är klart att legal då å andra sidan ligger lite i bakkant. Compliance-processen och annat. Med nödvändighet så blir det ju på det viset. Tekniken driver. När du säger utvecklare, då menar du alltså systemutvecklare och tjänstutvecklare, tekniker som vill ta fram nya typer av tekniska tjänster och lösningar för slutkund. Ja. Så det finns ju otroligt mycket man kan göra. Jag ser ju samtidigt då många av de här stora, främst kanske amerikanska bolagen med fantastiska marknadsmaskinerier. Det är ju inte juristerna de vänder sig till när man försöker gå in och slå sig fram på marknaden. Utan det är ju förstås så att åhörarskaran, det är ju redan främst teknikerna, produktutvecklarna, de som sitter och ser vad det här kan användas till. Och det här glappet som lätt då kan uppstå när vi kommer in sen, som det är så att med vi, kanske jag ska förklara då, att jag som då är dataskyddschef på Klarna, jag har alltså ett team, Global Privacy Office. Vi är 5 stycken dataskyddsspecialister, jurister i Sverige. Och sen har vi 2 stycken också på annan ort, en i USA och en i Tyskland. Sen finns det ju andra jurister inom organisationen som också jobbar med de här frågorna då, i den mer klassiska juristfunktionen. Sitter man då och upphandlar en stor plattform, vad det nu kan vara, så börjar man ju redan i den här problemställningen då att det kommer en amerikansk leverantör, vill erbjuda någonting till en europeisk kund och kanske inte har en fullt europeiskt erbjudande. Så vi kommer in som något utav bromsklossar då redan från början. Och sättet som man ofta då från utländska aktörer möter det här är ju givetvis då att man försöker skapa ett behov hos kunden. Så att det är ett väldigt, väldigt tydligt koncept för hur spännande de här tjänsterna är och hur bra de kan vara och vad de kan bidra till vår fantastiska utveckling. Så att den spänningen kan vara väldigt svårhanterad. Och här tror jag då att det är viktigt att man har bra strategier också på plats, att organisationen har backat och står stadigt. Vad vi har gjort då hos oss är att vi som då förhoppningsvis redan har hunnit ganska långt ut på den här vägen. Vi har redan av styrelsen fastställd strategi. Här finns en policy och ett toppdokument som lägger fast en strategi för hur vi ska hantera uppgifter internt. Nu är ju vi väldigt datadrivna och tunga. Under det så har vi sen ett privacy management program. Och det här är då ett sånt exempel på där jag har gått till styrelsen och sagt att det här är vad vi behöver göra. Vårt privacy management program eller privacy program eller vad det nu kan heta i många organisationer är ju någonting förstås som är ett extremt levande dokument. Eller dokument, det är en perm. Det är en mängd olika delar i det här. Men vad jag har sett nu då genom åren är att även om man har ett personuppgiftsombud på plats, vilket långt ifrån alla organisationer har, även om man är duktig på att uppfylla kraven i personuppgiftslagen, så är steget fortfarande ganska långt till vad som händer i styrelserummet och i ledningsrummet när man hanterar de här typen av frågor. Kommer det upp en fråga om att hantera eller köpa in en viss ny plattform, vad det nu kan vara för någonting, så är det ju inte så lätt då att i det ögonblicket som personuppgiftsombud få hela den här frågan i knät om, som inbegriper egentligen väldigt mycket mer än de legala bedömningarna bara. Är avtalet okej? Okay? Finns det ett biträdesavtal på plats? Ingår det här som en del av tjänsten? Kan vi göra det här? Är informationen säker? Utan det är ju så väldigt mycket mer. Vad är tanken här? Var ska informationen användas? Självklart så är det ju så att det är väldigt olika beroende på vilken typ av organisation man sitter i. Klarna finns i 18 länder. Vi finns numera på 2 olika kontinenter. Det innebär att i mitt fall så har jag då frågan om även kan vi lämna ut den här informationen till USA och till andra ställen? Och det vet ni alla att det inbegriper en del problematik idag. Men även för ett rent svenskt bolag
så tycker jag att det är viktigt att man redan tidigt då bestämmer sig för och funderar över just vad den här digitala utvecklingen kan betyda för just det här bolaget. Därför att det är ju så, idag någon, jag vet inte om det var ministern eller vem det var som myntade Born Globals, men vi har dem i alla fall. Näringsministern står och pratar om Born Globals, och det är väldigt viktigt att vi tar vara på den möjligheten. Vi har en fantastisk startup-scen i Sverige. Företag som i sin från dag noll har möjlighet att jobba på en global marknad med erbjudanden som inte egentligen differentieras beroende på var kunderna finns mycket. Mm. Precis. Och det möjliggör ju också med allt ifrån alla delar av strategier för hur vi ska stärka landsbygden till och hur vi ska nå ut snabbt. Och vi får möjlighet till nya arbetstillfällen. Och det här är ju en del i att den digitala utvecklingen har givit oss den här möjligheten. Men för att kunna ta den här möjligheten så måste vi då vara säkra på då i så fall att dessa Born Globals också kan använda den teknik som finns. Att de redan då från början när man lägger upp sina affärsmodeller också har möjlighet att faktiskt gå hela vägen. Att man inte är begränsad av regional politik och kanske bara citationstecken kan använda svenska eller europeiska tjänster. Så att när vi är väldigt rädda för det här med det amerikanska undret och dess påverkan och så vidare, så är det väldigt många andra delar i det här också. Det handlar inte bara om våra svenska bolagsmöjligheter att överföra information ut. Det handlar om våra möjligheter att kunna använda de tjänster som finns. Och då tappade jag nästan spåret där. Men det var just det. För att gå tillbaka till strategin så är det då väldigt viktigt att man redan från början funderar över det här och har liksom en intern måttstock så att man vet. Är det här information som ska ut? Då kanske jag redan tidigt måste ha sätta rätt processer. Jag kanske måste ha rätt verktyg på plats. I GDPR så kommer ju nu då dokumentationen kan man säga kring till exempel då binding corporate rules. Det som vi redan har haft men som inte har funnits kodifierat. Vi har andra möjligheter för hur vi ska överföra data också. Men det här är någonting man måste titta på. Så lägg inte det knät på det enskilda personuppgiftsombudet. Dataskyddsombudet då, som vi efter igår vet att de heter. Tack och lov, de var uppgiftsskyddsombud här ett tag. eller vi ska jag säga. Men för lite grann då titta på just uppgiftsskyddsombudet / dataskyddsombudets roll så är det så att vad jag såg och vad vi såg där då kring 2012 vi samlade helt enkelt ihop ett antal personer som tack vare Datainspektionen, jag var på ett nätverkstillfälle från Datainspektionen som hade anordnat valde ut 20 personer på måfå från deltagarförteckningen som såg ut att vara från tillräckligt spridda branscher. Kallade till ett möte och sa, är det inte själva verket så att det saknas något här? Det saknas liksom en spelare på planen. Det finns ingen som hjälper personuppgiftsombuden i deras roll. Ombudet har visserligen en i någon mån utmejslad funktion. Datainspektionen har ju också mera riktlinjer på plats för hur ombuden idag bör jobba och vilken kompetens man bör ha. Men vad händer då? När man sitter i ett stort svenskt bolag eller ute i en kommun eller i landstinget eller var man nu sitter. Och så hamnar man just i det där miljonprojektet för inköp av ett stort system. Då. Vilka verktyg har man? Det är väldigt, väldigt olika. Så att det här var någon form av kombination av då. Vad jag såg var att vi i Sverige var på efterkälken. Vi hade inte tillräckligt fokus på de här frågorna så att internationella bolag, engelska, tyska, franska, amerikanska bolag låg långt före. Och sen har vi då behovet hos ombuden att faktiskt stärkas. Om man tycker att det här med dataskydd är lite spännande och roligt och man tycker att integritetsskydd är någorlunda viktigt så kan man då på min stol sitta och hoppa en del av frustration över när man ser vad som händer på andra ställen. Och särskilt då i min tidigare roll som advokat. Därför att om vi då får bolagen eller myndigheterna, vilka nu. Om vi får de som idag är personuppgiftsansvariga. De kommer att heta så även sen, tror jag. Vi tappar registerförarna. Mm. Tack och lov.
Om vi får de personuppgiftsansvariga att ta det här ansvaret, att bli accountable, så är ju det det främsta skyddet egentligen för integriteten. Vi registrerade. Det må ju vara att vi har rättigheter enligt de här lagarna, gamla eller nya, för vilken information vi kan få ut och vilken information vi har rätt att få redan i steg ett och så vidare. Men om vi är registrerade hos ett bolag som faktiskt tar sina skyldigheter här på allvar och gör ett riktigt bra jobb, det är ju det främsta skyddet. Så hur får man då bolagen att gå dit? Hur får man dem att riktigt börja ta sina skyldigheter på allvar? Där någonstans hamnade vi i och såg att det finns ett behov att stärka personuppgiftsombuden och den vägen nå in. Både genom best practice men också genom att skapa nätverk och på olika sätt då hjälpas åt tillsammans, för det stärker marknaden. Får jag bryta dig där? Absolut. Ja. Det jag hörde säga är ju också att ni jobbar väldigt mycket med en dataskyddskultur och ett mindset. Och jag tänker, precis som man i cirkulär ekonomi pratar om, att designa produkter med hållbarhet liksom i fokus från början av designprocessen, skulle jag vilja veta lite hur ni tänker kring design av nya tjänster med ett dataskydd inbyggt, så att det inte blir så att till slut bara hamnar det på compliance och man måste så att säga lösa saker efter. Du har pratat till exempel om hur många har varit i Täby centrum. Ja, titta. Där det nya parkeringshuset automatiskt registrerar din bil när du kör in, och det är ett helt automatiserat system. Den som designade det hade inte något personuppgiftstänk med den designprocessen. Nu har det kommit en massa arbete på efterhand och så. Hur jobbar ni där med att det här ska vara en komponent i designprocessen? Mm. Eller tjänstutvecklingsprocessen, om man använder det uttrycket. Det här är ju en sån utmaning som jag själv tycker är otroligt svår. Det finns ett begrepp som är myntat också om privacy engineering. Det finns ett antal böcker om det. Det är en jättesvår nöt att knäcka, för vi har å ena sidan i bästa fall ett personuppgiftsombud, men vi har en juristavdelning eller en complianceavdelning eller någon som har fokus på de här frågorna, förhoppningsvis. Å andra sidan så har man då någon som sitter och utvecklar. Och i den bästa världen så är det ju då så att vi utvecklar åt rätt håll redan från början. För då händer två saker. Dels slipper vi slänga utvecklartid i sjön, den är ganska dyrbar idag. Och så slipper vi få ett personuppgiftsombud som är stoppkloss. Men hur jobbar ni med det här mindsetet? Ja, så vad vi gör är att vi försöker på olika sätt, både i processform, i utbildningsform, men även genom att implementera olika tekniska avstämningspunkter och riktlinjer på olika sätt. Så vi jobbar även med verktyg. Det är så att utgångspunkten är ju på något sätt att alla som har kontakt på något sätt med personuppgifter måste ha utbildning i dataskydd. Och hos oss är det väldigt enkelt. Vi har personuppgifter överallt. Alla berörs. Så alla ska ha den grundläggande utbildningen. Så vi har ett utbildningspaket på plats. Ingen kommer in hos oss utan att ha fått viss första information. Men sen underhand beroende på roll då, givetvis. Så utbildning så att man vet och förstår just. De som utvecklade systemet i Täby centrum, de tänkte ju alltså inte på att en bils registreringsplåt, det är ju en personuppgift. Och då får man lägga på det skyddet i efterhand. Vi vill in innan. Så att dels så genom att vi har 5 specialister på plats så kan vi vara med i alla projekten. Men sen ligger det också med i processerna. Det ligger hos projektledningskontoret. Det ligger hos engineering. I det operativa utvecklingsarbetet. Yes. Och det ligger dessutom med en checkpost på slutet för avstämning. Fråga direkt till Caroline. Vi kommer tillbaka till de här frågorna i diskussionen. Vi ska hinna få Renés inspel också. Stort tack, Caroline. Tack. Kom upp igen, René. Vi har redan träffat dig. Vi hann inte diskutera eller höra någonting om din roll på Ericsson. Vad ligger i ditt ansvarsområde? Det ger ju också en bild av hur ni jobbar med de här frågorna. Ja, personligen så jobbar jag med relationer med myndigheter och politiker. Så jag jobbar ju med politisk påverkan om, så att säga, rent arbetsinnehållsmässigt. Jag tyckte också
Carolina sa ju väldigt viktigt att våra kommentarer och utgångspunkter kring GDPR och dataskyddsregler bredare utgår ifrån att vi har ju väldigt mycket processer och att vara så att säga compliant med lagstiftning är en utgångspunkt. För oss har ju den här debatten aldrig handlat om att komma ifatt någonting, utan vi har ju både privacy by design i vår produktutveckling, i vår tjänstutveckling. Vi har både piskor och morötter för personer i ledande ställning som ska jobba med de här frågorna. Vi har ju DPOs, vi har ju compliance managers och vi har även DPO, Digital Privacy Officers. Mm. Och också att vi har utbildningsprogram och också att vi avkräver varenda enskild individ skriver under ett antal Code of Conduct och Code of Ethics där man då bland annat har privacy men också korruption och andra regler på plats. Mm. Och så sitter du också i European Data Coalition. Ja, vad är din roll där? Jag har varit talesman för den europeiska datakoalitionen där bland annat Klarna men också andra svenska företag och även europeiska företag som till exempel SOP eller Allegro har varit med. Svenska barncancerfonden också. Så att det har varit både privata och mindre så att NGO och liknande verksamheter. Mm. Och nu ska du prata mer om konsekvenserna och också påverkan på digital innovation och digital tjänstutveckling och att det vad vi fortfarande kan vara med och påverka och göra. Absolut. Du har egna slides, va? Ja. Byter du, Marie? Ja, jag vill en gång poängtera just att utgångspunkten i det jag ska säga är givetvis att man följer existerande lagstiftning och en annan viktig debatt tror jag också är att säga att de kommentarer som vi eller koalitionen haft har inte baserat varit mot integritet. Tyvärr har ju debatten varit lite hetlevrad ibland och har varit ganska låg. Och så fort man har frågasatt några förslag eller kommentarer så har man blivit stämplad som en motperson mot integritet. Det handlar inte om detta utan det handlar om att givetvis ska man följa regler och sen så har vi haft kommentarer kring hur man har velat uppnå dataskyddsreglerna, på vilka verktyg, vilka metoder och på vilka vägar. Så det är vägvalen som vi har kommenterat. I början av min presentation så hade jag, det gick lite fort där, en fråga. Har vi missat en chans på 25 år att modernisera lagstiftningen? För nu har vi då dataskyddsförordningen på plats. Och de kommentarer jag har nu, de handlar inte om att vara negativ och beklaga sig för det som inte blev, utan snarare den här linjära moderniseringen och prata om ett antal olika instrument vi har hamnat i GDPR. Hur ska vi förstå GDPR? Både ur ett historiskt perspektiv men också i vilket politiskt sammanhang man har slutförhandlat texten. Och det är väldigt viktigt för det man faktiskt sen läser i förordningen. Det är både historia men också dynamiken när den förhandlades. Och en av dem var ju just denna, så att säga, när man började prata förordningen i Bryssel och mot medlemsar, så var det mycket det här perspektivet. Det visade ju en individ i fokus och den teknikutvecklingen som har varit inom ICT framförallt varit kopplad till individen och den här oljan och data. Kopplingen med att data är den nya oljan, det perspektivet var väldigt mycket grunden till varför vi har ett behov av att modernisera regelverket. Som ni kanske märkte, Elisabeth, så att det är ju inte så många nya rättigheter som GDPR egentligen inneburit. Men trots det så har man ju uppfattat att det finns ett gap. Och man har i Europa pratat väl mycket om en kris. Att det finns ett stort gap mellan då verkligheten och vad tekniken tillåter. Men som ni hörde också på Karin, det gapet kanske har ju varit i fråga om att jobba med tillsyn och säkerställa att 95-direktivet och PUL verkligen åtföljs. Därmed kan man inte alltid säga att det finns ett behov av att komma med ny lagstiftning och mer lagstiftning om det är så att de regler vi har är bra men de efterföljs inte. Och det har varit en viktig kommentar vi har haft att i praktiken så har ju många av de förslag lagts, de finns ju redan. Varför behöver vi ytterligare lagtexter och ytterligare kommentar så att säga? Och jag tror den här right to be forgotten är ju kanske en av de konkretaste exemplen. När kommissionen 2012, vilken månad det var, la fram sitt förslag så var ju pressmeddelandet nu med GDPR så säkrar vi right to be forgotten. Och så kommer då högsta domstolen och visar att under 95-direktivet, den finns där.
Och det finns fler sådana exempel där egentligen så att säga, via politiken har man velat visa sig handlingskraft genom att säga att nu måste vi ha fler regler, krångligare regler och mer regler. Men vi har redan ett direktiv på plats som så att säga, finns där, ger oss de rättigheterna och det handlar om tillsyn. Och det tror jag är väldigt viktigt. Sen har det hänt någonting med min presentation här och den kanske kommer upp alldeles strax. Så att i det sammanhanget så var ju den här bilden med att det är en enskild individ och den här informationen som sprids ut och det handlar om en form av oljeekonomi i datavärlden. Det var den viktiga utgångspunkten för lagstiftaren. Det andra var, om vi byter slide till nästa då, var ju att allt eftersom tiden gick så har det hänt massa saker. Och i slutförhandlingen av GDP så hände ett antal saker. Ni kanske kommer ihåg den här frihetskämparen. Och det har ju hänt mycket där givetvis. Men en sak som hände var att det vändes lite så att säga, kritik när de här läckorna blev för omfattande. Och man bara frågasätta egentligen värde av detta. Plötsligt så kom ett annat företag fram. Och det var en person som blev då årets man då. Och han gjorde ju precis tvärtom. Det som den villen hade gjort året innan. Tiden går och det här skapar ju viktiga, så att det är viktig kontext för handeln. Så händer ju någonting med Snowden. Och det givetvis skapar ju enorm dynamik i Bryssel. Hur man ser på dataskydd och hur man ser på de transatlantiska relationerna. Så jag tror också om vi går till nästa slide måste förstå att den texten ni ser, det är inte bara en konsekvens av en historia rent så att säga, lagstiftningsmässigt instrument, men också kring en dynamik kring lagstiftarna. Och det jag skulle vilja lyfta fram här då, nummer ett är ju att man har ju tittat väldigt mycket på konsumenten och business to consumer perspektiv. Det vill säga, och de utvecklingar som vi ska prata om alldeles strax där det finns helt andra förhållanden kring databehandling. Då har man inte tänkt på riktigt. Och det är det jag menar också att man har haft någon form av internet 2.0 bias. Att man har tittat mycket på Facebook, Google och den typen av e-handels dataförhållanden så att säga mellan konsument och ett företag. Och mycket har ju spelat på det här så att säga nollsummespelet, att så fort man så att säga behandlar lite mer uppgifter då betyder att man gör intrång om man vill sälja någonting eller man vill skicka reklam till en individ. Givetvis finns ju detta och det finns ju regler för det och de ska ju finnas där. Men det har varit väldigt mycket fokus på detta när man har skrivit den här lagstiftningen och också kommit överens. Och mycket kring då Snowden motiverades kring att det finns så att det är någon form av trust deficit, det finns en kris och därför måste vi ta extra hårt för att lösa den här krisen. Trots allt att krisen egentligen handlar om hur så att säga, ländernas myndigheter accessar information som behandlas för privata syften. Det är ju inte företagen som har ju egentligen gjort fel där. Och tittar man ju på domskälen till högsta domstolen i Schrem-caset, det här Safe Harbor, så är väldigt tydligt här så ser man ju att i domskälen så säger ju då högsta domstolen att de som är avtalsparterna till Safe Harbor har ju inte gjort fel. Det är ju en tredje part. Och den tredje parten är inte ett privat företag. Men ändå så har man byggt den här perceptionen och man har kommit med förslagen i ett sammanhang att här finns det en kris och den är företagens kris som vi måste lösa. Och därmed kommer reglerna. Så i princip vad vi menar då så har man då hamnat tyvärr för mycket i ett perspektiv där man pratar om ett nollsummespel mellan då innovation och företagens intresse å ena sidan och inskränkning på integritet. Och man har glömt den här viktiga avvägningsprincipen som man pratar om att rätt till privacy är en fundamental rätt men den är inte absolut. Och det har man ju glömt bort och den ska ju vägas i sammanhanget. Och där så att säga utveckling till smart cities, man pratar planera transportsystem, när man ser så här, databehandling för många andra ändamål. Där har man kanske inte tänkt på den här avvägningen tillräckligt mycket. Och det har då lett vad vi pratar också om, en liten så att säga, absolutisk syn. Det vill säga man har velat nästan göra den fundamentala rätten till en absolut. Och att allt annat, alla andra samhällsintressen hamnar lite undan.
Och slutligen så tycker vi då att konsekvensen har ju varit, tenderat att vara ganska negativ, att man måste så att säga helt enkelt försvara sig, att databehandling i grunden är av ondo, och teknikutvecklingen vi var inne på per definition innebär ett hot, och därmed så måste mer regler till. Så det är den dynamiken som jag tror man också har lite med sig när man läser förslaget och ska så att säga försöka förstå vad som ska vad den innebär. Då ska vi se här. Har det hänt någonting med typsnittet? Men du får beskriva. Ja, just det. Det jag vill egentligen visa med det här, att vad vi pratar om, när vi pratar om som Ericsson, en utveckling som vi kallar för den så att säga Network Society. Och det är ju en viktig element i den visionen, handlar om att vi pratar om en förändrade förutsättningar för progressiv innovation, där vi menar att ICT, både då dataanalys, cloud, bredband, mobilitet och andra ICT-komponenter, skapar helt nya förutsättningar för värdeskapande. Och ena så pratar vi om att man kan då accelerera sin innovation, och det finns ett antal verktyg för detta. Och du nämnde innan vi startade någonting som du pratade om med Siemens, hur man kan snabba på sin så att säga, en produktutveckling och sin tjänsteutveckling genom att man kan använda ICT. Vi pratar också att det finns också mycket mer information givetvis, och där finns det ju risker som vi måste förhålla oss till. Men personuppgifter är ju inte bara konsumentuppgifter, det kan ju också vara de anställdas data. De finns ju inte ens med, de är inte ens inkluderade i GDPR. Där har man tyckt att vi på något sätt inte behöver samma skydd som konsument. Och man har inte tänkt riktigt också med det som kallas för business contact details. Så när man då har ett CRM-system, man har många underleverantörer, och det finns ju då personuppgifter också i detta. Hur kommer då till exempel portabiliteten, skravet, påverka det? Ska nu alla företag, organisationer med underleverantörsinformation nu säkerställa då att om man kickar ut en leverantör och den blir då arg, så ska den då kräva personuppgifterna ut, för att det är det enda sättet man har kvar att hämnas? Och vad är det för värde ur ett integritetsperspektiv? Vad kostar det samhället och företaget? Och sen är det också att vi pratar givetvis att det här med plattformar, eller om det nu är så att säga kombination mellan traditionell tillverkare och konsument, att det sker också ett utbyte mer och mer i tjänsteutveckling och produktutveckling mellan en konsument och ett företag. Och givetvis där kommer ju också då personuppgifter med in i bilden. Och återigen, hur ser då regelverket på den typen av relation, där man inte har en transaktionsbaserad relation, att vi vill trycka ut en produkt och tjänst och ni ska betala oss, utan att man också har ett utbyte? Är det då det klassiska synsättet som vi har då i 95 och nu i GDPR, eller finns det andra synsätt? Och jag kommer komma till det. Så att i grund och botten, vi ska se till att den här sliden, när den kommer till ut, så att den inte blir så att ni ser det som detaljerna här. Men i grund och botten, den här bilden har man inte haft framför sig när man har skrivit GDPR. Man har tänkt konsument, transaktionsbaserad relation, business to consumer, och att databehandling i grunden är av ondo och kommer alltid betyda någon form av ökad risk för konsument. Det är tyvärr det som vi har hamnat i. Givet det då är ju frågan om vad kan vi göra? Och vi har några förslag som jag ska avsluta med. Men man kan säga att det finns ju tre huvudområden där, inte bara GDPR, men dataskyddsregler kan potentiellt påverka företag om de inte är rätt utformade. Det ena handlar ju då om tillväxt och innovation, så att säga. Och där är det både då för de gamla företag och stationer som har ju, så att säga, ett arv i lång historia som inte är födda digitalt. Det handlar om att anpassa sina tjänster och erbjudanden för att kunna vara relevant i den digitala världen, där databehandling och datadriven innovation kommer få en större andel. Både när man säljer sin tjänst eller produkt, men också när man har efterförsäljningstjänster, behandlar så att säga sina kunder med service och vad det nu är. Och det finns ju till exempel mycket som händer med bilar, att man ska få väldigt mycket kontakt med konsumenter och användare efter att man har köpt bilen, så att säga, för att det ska vara bättre eller vad det nu är. Men givetvis så handlar det också om nya tjänster, och här har ju på något sätt de gamla företagen teoretiskt sett åtminstone samma förutsättning att komma på nya digitala tjänster som de nya företag. Och kommer vi då till 4% böter, beloppet på global omsättning, om ni till exempel då säljer, låt oss säga, en läsk, det är er huvudbusiness,
Och det är 100% av er omsättning. Om ni nu vill sälja det också digitalt och 2% av er omsättning är digital, 98% är inte det. Regelverket i sitt grund, så att säga, i sin grundinförande tar inte hänsyn till den här sortens differentiering. Att du har en verksamhet som i huvudsak inte handlar om digitalt. För att det är den globala omsättningen, de 100% som ska räknas in. Det finns ju givetvis en text som så talar om att man ska ta vid hänsyn. Ja, och frågan är då, hur kommer man då läsa den i Sverige? Hur kommer man läsa den i Spanien? Hur kommer man läsa det i England och Tyskland och så vidare? Det finns dataskyddsmyndigheter i Europa som inte har en egen statsbudget eller en egen budget tilldelad. Utan de måste bötfälla företag för att kunna betala sina personalkostnader. Betala kaffe till personalen. Och så vidare. Så att det är väldigt viktigt att tänka på det också. Att här finns det också viss risk av alltså rättssäkerhet när man inte vet exakt hur det blir. Och det är därför vi menar ju att den här implementationsfasen där man ska tolka reglerna, att man verkligen får fram tydliga regler på detta område, men även andra, är så avgörande. Måste du wrap up så vi hinner några slutfrågor? Så det finns då även två andra områden som pratar just om konkurrenskraft, där regler och kan påverka då komplexiteten, hur man utför sina system, hur skalbar och effektiv man kan vara. Och sen då pratar man då givetvis om compliance cost. Den politiska retoriken har handlat väldigt mycket här. Företag vill inte göra rätt för sig. Det är därför de klagar när de kommer hit och reser upp frågeställningar kring dataskydd. När den brittiska dataskyddsmyndigheten gjorde sin business impact assessment av GDPR. Då frågade de, när ni säger business impact, vilka komponenter har ni tagit höjd för att ni har räknat för business impact? Vilka kostnader och intäkter? Ja, det är compliance cost. Och så, ja, det är 1% av företag. Alla företag är där för det här. Där har ni inte ens tänkt på när ni har gjort konsekvensanalys av lagstiftningen. Men som sagt, vi är där vi är. Och det får vi givetvis acceptera. Men vi har ett antal förslag då, som vi tycker är väldigt viktiga att diskutera vidare. Både i nationell diskussion när man pratar om hur uttolkar man regler. Men också hur man gör det i Europa. För att vi får även harmonisering på detta. Jag menar, skulle den europeiska dataskyddstillsynen vara så som den nordiska eller den svenska, då hade vi haft det väldigt bra för oss. Så egentligen vill vi att den svenska datainspektionen får ju uppdrag från regeringen att vara mycket mer hörda. Verkligen, om det är någon som lyssnar på detta i regeringskansliet, att den svenska dataskyddsmyndigheten får samma tydliga roll som till exempel den tyska har i ett europeiskt sammanhang. För vi behöver mer av de rösterna i Europa. Jag kan börja sluta med ungefär så att skulle Sveriges syn på jordbrukspolitik och vinodlingar var en drivande för Europa, då hade kanske de spanska och italienska vinerna inte varit så nöjda med den kompetens och erfarenhet man har i Sverige. Och lite så har det varit på dataskydd. De som varit mest missnöjda och högre, det är kanske inte de som har den mest progressiva datadrivna scenen som till exempel Stockholm har. Och där finns det också ett glapp i historia, i kompetens och syn på vad ICT gör och inte gör. Tack så länge. Tack, René. Jag tänkte bara, Caroline och René, om vi ska ha en slutkläm. För det är en sak som jag känner här är, du säger, René, att det här är lite grann byggt på gamla världens spelregler. Du är inte bitter, det är inte det jag säger. Men ni är ju ganska bekymrade. Medan man hör dig, Caroline, så känns det som att ja, men vi är en startup. Det finns i vårt DNA att det här löser vi. Är det olika företagskultur som bestämmer hur utmanande de här reglerna blir? Delvis så kan det väl vara så. Nu tror inte jag, och jag vet ju att Ericsson är väldigt bra på den här bollen. Så att vi kanske inte riktigt ska ställa det i relation. Men rent allmänt så kan man säga att det är så att jag har ju många gånger fått frågan nu just hur ska man förbereda sig då för GDPR? Och där tycker jag att bilden faller isär lite grann. Att är det så att man har att ett stort svenskt bolag, så kanske man ska börja med att titta på om man överhuvudtaget är compliant mot PUL idag. Börja där, för är man faktiskt det, då handlar det mer om tweakande sen för att få resten på plats då. Medan startup-scenen, jag vet inte om vi ska, alltså rent praktiskt så är ju Klarna, vi är fortfarande i ett startup-mode, men jag kanske inte ska säga att vi är en startup fortfarande.
Men ni börjar i molnet, eller ni har ju inte funnits precis. Med ett det är en annan gammal typ av historik bakgrund. Och där är det så att alla då de här lite mer moderna techbaserade bolagen, där skulle jag säga nästan tvärtom, strunt i PUL och gå direkt på GDPR istället. Titta på, därför att det är ändå så att det är ingen idé att börja anpassa sig nu då till PUL, utan så att det inte är så att man har en affärsmodell som sen inte funkar framöver. Och det är ändå så att vi ser ju ett antal myndigheter, franska till exempel, börjar ju redan nu att faktiskt då genomföra förändringar utifrån GDPR. Så att det här, det är inte 2 år. Det kommer att gå fortare. Men jag skulle vilja, om jag får chansen, och bara skicka med 2 små saker som jag tycker är viktiga. Och det är det att även om ni inte har ett personuppgiftsombud på plats eller dataskyddsombud, så är det fortfarande så, oavsett storlek, alla ni, oavsett bransch, även läskproducenten, självklart så är det så att ni påverkas av det här. Ni har data, ni har teknik som på något sätt inbegriper att PUL-GDPR är relevant. Så även om ni inte har ett dataskyddsombud, så se till att någon äger frågan i organisationen. För det här är en sån här typfråga som annars faller mellan stolarna. Så att någon har fokus på den här bollen och driver den. Den ska upp på vd, styrelse och ledningsbord. Riskerna, möjligheterna. Glöm inte bort möjligheterna i det här. Jag har likadan sammanfattning för oss och ditt perspektiv, René. Den absolut viktigaste utmaningen att fokusera på kort sikt nu. Ja, jag skulle vilja kanske lägga på toppen av det, Karolin. Så då. Det är givetvis ska det vara så att man ska vara compliant med lagstiftning. Det är självklart. Men det finns fortfarande jobb kvar att göra, det vill säga den här implementationsfasen och de tolkningsreglerna som behöver komma fram. Där finns det väldigt mycket kvar att utreda. Där ska man engagera sig som företag, och jag tror att man ska både då tänka på att det finns då lagstiftning som ska anpassas, men också de tolkningsreglerna som man gör i Sverige, men också hur man tolkar reglerna på en europeisk nivå, för det är lika viktigt. Och där finns så att säga mycket kvar att göra, och de som är intresserade, den europeiska datakoalitionen står öppen, vi tar gärna emot fler medlemmar, och det kommer komma mer arbete där vi vill givetvis säkerställa då att lagstiftning är ändamålsenlig, det vill säga den uppfyller god skydd för personuppgifter, men också skapa de förutsättningar som särskilt Sverige var duktiga på att utnyttja, att ha väldigt många nya företag, att vi som nation kan ligga långt före digitaliseringen och vara fortsatt en ledande innovationsland globalt, inte bara i EU. Det tycker vi alla. Hand upp om det var relevant. Ja, vi har gjort vårt jobb. Vi bryter den officiella delen av morgonen här. Varmt tack Elisabeth, Caroline, René. Tack alla som kom. Och jag tror att alla talarna gärna stannar kvar en stund på scen för de som vill fortsätta ett mer informellt samtal.